Det är inte en bra situation just nu i klubben, såklart jag är inte nöjd med det. Det är någonting som måste lösas och vi har börjat ta tag i det. Men när jag spelar så gör jag det jävligt bra och mer än så kan man inte göra. Börja ta tag i det, alltså flytta? Vi får se vad som händer. Men som sagt, situationen som den är nu är inte hållbar. Det är klart att jag vill spela fotboll och jag anser att jag förtjänar att spela mer än vad jag gör. Sen så har vi landslagsspelare på varenda position där fram och det är inga dåliga landslag. Det är Uruguay, Spanien, Danmark, Turkiet. Det är kanske inte folk som tänker när man spelar i Celta Vigo, men vi har bara landslagsspelare på varenda position där framme. Så det är inte så lätt som alla tror, men jag fick en chans att spela mot Eibar i kuppen. Eibar som ändå är ett bra La Liga-lag och ställde mig upp med bra lag. Och jag fick matchens lirare och avgjorde matchen och sen efter det har jag inte spelat lika mycket. Det är frustrerande, självklart, men så är det, skitsamma. Det var jävligt skönt kvitto för mig att prestera när man väl fick chansen att spela och man gjorde det jävligt bra. Så det är det jag kan göra helt enkelt. Har du en bra dialog med klubben om? Det är som sagt, jag vet inte om det blir klubbyte, det är bara att kriga på. Såklart, jag förstår det också, du vet, jag kom tillbaka från en skada. Anfallarna gör mål, man vinner matcher, det är mycket som spelar in. Men fotboll är väldigt, väldigt kul. Men då är det roligt att kolla. Jag vet att, nej, inte kolla, spela. För er kanske är roligt att kolla, men för mig, jag vill spela. Alltså jag saknar det här att spela. Jag tycker det är som nu senast mot Atletico Bilbao, kommer in sista kvarten. Man vill inte att domaren ska blåsa av, fast vi leder med 3-1 och man egentligen vill att matchen ska vara slut, så vill man bara fortsätta spela för man tycker det är så himla kul. Fotboll är som roligast när man spelar och man njuter av det. Så formen känns jäkligt bra, men jag vill spela mer. Hur jobbar du med humöret? Alltså man vill ju se en John Guidetti som man förknippar med det stora självförtroendet och det som kallades för shining för några år sedan och sådär. Hur hanterar du ändå ganska deprimerande situation? Så det blir mycket enklare nu när man har familj och sådana här grejer. Du vet. Man kommer hemma till sin dotter och sin fru som är gravid igen. Och så där. Det är en otrolig lättnad. Du vet. Det är ingenting. Och sen, det är bara kämpa på som sagt. Jag har lärt mig med tiden att om du håller med besluten som vissa tar, så det tjänar inget till att du går och börjar hänga med läppen och inte prestera på träning eller försöker demonstrera och sådana här grejer. Utan sånt där funkar inte, utan det är bara att ge 110% på varje träning och försöka, om inte för att få chansen att spela för din egen skull, för att utvecklas, för när du väl får chansen att vara redo, så jag gnuggar på 110%, stanna kvar efter längre, kommer först, går hem sist och bara kriga på. Sen i slutet av dagen, jag får göra det jag älskar. Jag är med i svenska landslaget, jag spelar i förmodligen världens bästa liga, alltså det kunde varit värre. Jag är ändå jäkligt bra. Liksom. Jag är ju fantastiskt nöjd över det livet jag lever och sådär. Sen att just nu får jag inte spela så mycket efter en jävla otur i skadan som kom vid fel tillfälle. Må vara så, men om jag ser på vad jag har gjort. Alla matcher jag har startat i år har jag gjort mål i. Och jag har bara spelat visserligen en tävlingsmatch och resten är träningsmatcher. Men det är ändå mot bra lag. Liksom. Så det är det jag kan göra. När jag spelar så ska jag försöka göra mål och spela bra. Och det har jag gjort. Och sen resten lägger jag fokus på. Mognad gör att du hanterar det så. Kanske hade hanterat annorlunda om du var lite yngre. Ja, verkligen. Jag har ju gjort några dumma beslut i mitt liv. Det ska gudarna veta. Att utan till Stoke du tänker på då? Ja, en av dem säkert. Jag är ju den person jag är. Liksom. Jag säger och tycker som jag tänker. Och jag gör ändå med ett gott hjärta. Och jag tycker när jag blir felbehandlad så säger jag det och sådana saker. Men man får väl lära sig lite spelet efter tand också. Och lära sig vad man ska säga när man ska säga. Och så där. Det, såklart, det handlar ju om mognad, men också att man har ju upplevt saker i sitt liv också. Då tar man ju lärdom av det. Men som sagt, just nu så är jag bara fokuserad på vad här och jag kommer som sagt in ändå med ett jävla gott självförtroende. För den förra matchen jag spelade så fick jag matchens lirare och gjorde ett mål liksom, mot ändå ett jävligt bra fotbollslag. Så för mig så kom jag in med ett härligt självförtroende och bra energi och känner mig liksom bra form. Så det är skönt. Och här för att hjälpa grabbarna och pusha på det sättet jag kan. Och se till att vi tar oss till det jävla VM:et nu bara.